Hallå, då är det dags för Ripasso Energy, styrelseordförande Sven Sale och vd Gunnar Larsson. Mm, tack. Sven och Gunnar? Ja. Stämmer bra det. Ja. Ert bolag har alltså utvecklat en hybridiserad Stirlingmotor som är soldriven och vid mörker så drivs den av andra bränslen. Stämmer det? Det stämmer alldeles utmärkt det. Ja. Och vi kan se den här borta på den stora bilden, antar jag. Precis, det är vårt system. Det är en Stirlingmotor som sitter i fokuspunkten på en spegel då, som samlar in solstrålningen. Och skickar in den i Stirlingmotorn och värmer den motorn och konverterar den energin till elektricitet. Och den, nu tror jag inte du har någon mikrofon än, va? Nej, det fick jag aldrig någon. Kanske. Jag kan ju fortsätta med att berätta att ni har en ny emission på gång just nu. Jo, vi har faktiskt en ny emission som stänger imorgon och som kommer följas av en listning på NGM slutet på november. Och som svar på din fråga, vi är helt enkelt, vi har hållit på nu i 8 år. Men kommer så långt så att vi ser all teknisk risk egentligen som avklarad, och vi har dessutom en väldigt klar rak väg mot kommersiella anläggningar som vi kommer börja bygga nästa år. Och såg att börsen var ett bra ställe där man trots allt, det finns ett flertal liknande bolag som vi. Ja. Hur är situationen för er på energimarknaden idag jämfört med när bolaget grundades 2008? Det har gått ett tag, nästan 10 år sedan dess, och utvecklingen har ju verkligen gått framåt på den fronten. Och efterfrågan på solenergi och andra typer av mer moderna bränslen har blivit mer efterfrågade. Hur har resan gått? Gunnar grundade bolaget, så att ge frågan till honom. Ja, 2008 så var väl situationen sådan att solenergi hade väl precis börjat att komma upp på tapeten, och det var ju det vi grundade bolaget kring, kan man säga, på den tiden. Mm. Och sen har det ju skett en fantastisk utveckling och en prisutveckling som är väldigt gynnsam också, som har gjort att marknaden har växt. Och det vi har sett som har förändrat sig, det är ju att i spåret av den här utvecklingen med solenergi då, som egentligen är en energikälla som kommer när solen lyser, så blir det ett allt växande problem att ha någonting annat som kan skapa tillgängligheten av el. Vi konsumenter vill ju ha elen när vi sticker stickproppen i vägguttaget, och ska den finnas där. Och när solen inte lyser så måste något annat vara där. Och det är ju lite grann det som vi har fokuserat vår produkt på då, att lösa den problematiken och kunna garantera tillgänglig el 24 timmar om dygnet efter behov då. Ja, då får ni lycka till med presentationen. Tack så mycket. Tack så mycket.